Ingen stubbar. I Trollhättan om 20 år. Okej, bra. Jag glömde dem på dig, jag ville vara snäll. Finns det en mindre storlek? Ja. Ja, men då tror jag att jag tar det. Tack för hjälpen! Nu behöver jag hugga. Jag kan ta ett glas. Okej, det kommer. Tack för idag. Ja, detsamma. Stäng av då. Tja. Borde ha svarta så att man ser vad det gör. Skulle bara, tack för det. Oh, nu blev jag hungrig, jag måste gå. Jag tror att jag... Nej men... Tjo! Ja, det sa han. Nu blev jag hungrig, jag måste gå.